snabb fudge. 4 ingredienser, superenkelt att göra, supergott att äta. Mörk choklad, kondenserad mjölk, smör och sen valfria nötter. Smält ihop det i mikrovågsugn. That's it. Helt otroligt, precis som en fudge. Så gott. Har du choklad i mungipan? Ja, jag har fan choklad överallt. Så nu har vi rört vår fudge krämig och fin. Då har jag också fodrat en form med plastfilm. Och så skälper jag bara upp fudgen så här.